Vattenfall har beslutat att gå vidare med planerna på små modulära reaktorer, så kallade SMR. Beslutet ses av många som en milstolpe för svensk energiförsörjning, men också som ett steg in på oprövad mark. För att reda ut vad det här betyder för elpriserna, tidsplanen och industrins behov har vi med oss Christian Ekberg, professor i kärnkemi vid Chalmers Tekniska Högskola i Göteborg. Det är ett intressant beslut, jag trodde ju först att man skulle gå på den trygga, säkra världen och bygga en stor reaktor, för det kan man göra mycket enklare, mycket snabbare och processerna är mer klara. Nu väljer man det mer spännande steget att gå på en, en liten grupp SMR. Och om man kort ska förklara skillnaden, vad är liksom fördelen och nackdelarna med SMR jämfört med de klassiska stora reaktorerna? Den stora fördelen är ju att det blir många små istället för en stor, så att om en reaktor går ner för att man kanske glömmer en dammsugare eller någonting så kommer man att förlora mycket mindre el på ett bräde, och sen är det ju billigare per reaktor. Nackdelen är ju att neutronekonomi, betongekonomi och allting annat är ju egentligen sämre med SMR. Men får man igång en verklig modulär produktion så finns det ju goda hopp om man kan komma åt kostnaden också. Hur är det när det gäller risker, är det säkrare med SMR jämfört med att ha en stor reaktor? Ja det är det ju, det är ju en mycket större säkerhet för att du har ju en redundans på ett annat sätt, det är ju många små reaktorer istället för en stor. Så att blir det ett problem med en av dem så slår det inte så hårt. Mm. Nu är det 2025, när tror du att den första SMR-reaktorn kommer att stå färdig? Ja, planen som regeringen har satt är ju tio år, 2035, och den är inte på något sätt orealistisk skulle jag säga, men det hänger mycket på licensieringsbiten, och det har ju ingen någonsin licensierat en riktig SMR i världen, så det kan ju bli intressant att se. Kan du ge lite perspektiv, vad, vad finns det för liknande satsningar? Du har USA och Kanada, uh, har ju, håller ju på att, försöka licensiera, där håller de på att licensiera GS reaktor och i England håller man på att licensierar Rolls Royce. Så det pågår ju processer och även inom Europa i ett par länder. Många är nyfikna på vad det här betyder för elpriset i Sverige, vad kan du säga om det? Det kommer nog inte att vara någon, någon stor förändring egentligen, det blir ju lite mer stabilt, det kanske, kanske i så fall jämnas ut lite men vi pratar en och en halv gigawatt och det, man har ju tagit bort tre drygt så att det är ju inte en fantastiskt stor skillnad mot vad man har tagit bort, men det är bättre. Mm. Från forskarperspektiv, kan du liksom förklara vad, vad kan ni hjälpa till med när det gäller SMR jämfört med forsknings och, och utvecklingsbehovet kring en stor reaktor? Ja, nu är inte jag reaktorfysiker så jag ser inte riktigt vad som man gör forskningsmässigt kring SMR och framförallt inte lättvattenkylda SMR för det är nog egentligen någonting man köper från hyllan idag. Mm. Det ligger i, problemet ligger i modulariteten och hur man bygger ihop legot och det är en forskningssida men det är inte en kärnforskningssida. Mm. Om vi närmar oss, det, vad ska säga, slutet av, av, andra änden av det hela, eh, avfallsbiten, Hur, vad, är vad skiljer det de här kategorierna åt? man kör åt? Lätt, lättvattenreaktor så är ju bränslet snarlikt. Det är förmodligen kommer att bli något sämre neutroneffektivitet i reaktorer än när man har en stor härd och det gör ju att bränslet får en lite annan sammansättning och det kanske möjligen blir lite mer, men det blir ganska, en bit mer betong per producerad kilowattimme i och med att det blir ja, många små reaktorer istället för en stor. Så där ser man kanske en liten ökning av avfallsmängden. Mm. Vad behöver politikerna göra för att det här ska bli verklighet? Politikerna kan nog inte göra jättemycket förutom att låta bio ändra sig, men det ligger ju ett val här emellan och det vet man ju inte var det slutar. Och besluten behöver ju tas och de behöver tas ganska snart om man ska klara av det här till 2035. En normal stor kärnkraftsreaktor tar idag i snitt sju år att få upp, och det, då har man bara tre år att vifta på, det här är SMR som man faktiskt inte har byggt modulärt någon gång. Små reaktorer har man byggt jättemånga, det är inget konstigt. Men just att den modulariteten som man vill åt för att få ner produktionskostnaden, det har man ju inte gjort i någon större utsträckning. Mm. Du, till sist här, hur tror du att eh, svensk energimarknad, vad, vad kommer vi ha för, för mix här om en 10-20 år, säg 15 år förresten? Jag skulle ju gärna se att vi har en god mix utav framförallt då eh, vatten, kärnkraft och vindkraft. Sen kommer solkraften in också naturligtvis men jag ser ju inte att vi behöver någonting annat egentligen idag för elmixen. Det tror jag inte, men att ha de här tre varierande det är nog bra. Men vi måste också se på deras fördelar respektive nackdel och vilken som ska vara reglerande, vilken som inte ska vara reglerande, vilken som ska, li ska, ska ligga på basnivå.